Viktigt när man ska ut i arbetslivet. Ja. Jag brukar säga som min gode vän Pushy. Att en lyckad karriär börjar alltid med ett par nätta handsydda loafers. Och en smart blazer. Mm. Astrid, ta in lite sherry. Vad falls? Anställningsavtal? Trams. Ett rejält handslag och en fast blick. Det räckte långt på min tid. Mm. Astrid! Sherry, människa!